God morgon. God morgon. God morgon. Här ser vi här på Draklanda. Är du redo för att sticka iväg alldeles strax? Hej. Vad gör ni här? Vi väntar på bål, ja. Jaha. Ja. Vad är det för vind nu då? Är det lovande ut för oss? Nordväst, 25, nej. Ja, men det var lugnt. Ja, nej. Inte lika mycket som första. Nej. Men det var fortfarande knepig landning. Jag köpte ju faktiskt en byxdress som jag skulle provocera Henning med. Bara för att vara den som är den, eftersom att han har ju beklagat över mina modeval här och där vissa dagar. Men sen insåg jag ju när jag tog på mig den och skulle ha på mig den dagen att den var genomskinlig. Så att då var det ju inte aktuellt längre. Passagerare som vill läka. De mår lycklig. Edwin flaggar med här. Vad sa du? Lite termik så. Ja, det var lite skumt. Det var nästan lite läskigt faktiskt. Men det var kul. Väldigt kul. Första gången jag körde med Vario också. Och den var typ, alltså det var jättekul, men det var också lite så här, fan nu sjunker jag, nu stiger jag. Då vet man det liksom på ett helt annat sätt. Men det var kul. Det var verkligen kul. Det var helt underbart. Det fan var mäktigt. Riktigt grym, vad ska man säga, guide eller pilot. Hur fan. Oh, jävlar. Du får krama marken. Ja, jag gör det på en gång. Pontus? Ja. Var det märket? Nej. Ja, jag visste inte att du kollade på. Annars hade jag väl gjort en ansats. Det är ju allas vår Flavio är det. Strandblandning. Ja, det går med. I'm training beach landing. Like in Ulna. Nice! Then you can go straight to swim. That's perfect timing. Ska ni börja grilla nu? Det är det bakom allt. Det är det.
Det här med örat. Ah! Akta mig.